procentenheter ibland. Man kan läsa i nyheterna att den här rösterna har ökat med 5 procentenheter från förra året. Alltså. Och då förstår man, vad är det för någonting, så frågar man sig. Procentenheter är hela tiden är differensen mellan två tal i procentform. Inget mer. Alltså om man säger ett politiskt parti ökade sin andel röster från 4% till 6%. Så den har ökat 2 procentenheter. Det är bara det. Och det har minskat från 4 till 2. Så det har minskat 2 procentenheter. Men om man vill veta ökningen i procent, så måste man kunna förstå den som ni har gjort i åttan. Att ökningen eller skillnaden mellan de två dividerat med det ursprungliga värdet. Det kan man göra. Som de gör det här. Ökningen är 2 procentenheter dividerat med 4. Det ursprungliga är 4. Så får man 0,5 eller 50%. Så kan man göra. Och prova dem som de har. Om de provar om procentenheter, ta bara skillnaden mellan de två. Okay, om den har minskat, så jag skriver också minskat med 2 procentenheter. Om det är minskat. Men om pratar om procent, då måste ta skillnaden mellan den gamla och det nya värdet då. Dividerat med det gamla värdet. Jag brukar fortfarande använda den. Ursprungliga, det är lite svårare att förstå den där. Men gamla värdet tänkte jag säga.